En Piggelinfärgad 3,0 CSL. Det är det vi ska köra idag på slingriga alpvägar. Ganska snygg, va? Med en 3 liter sexa på en 220 hästkrafter kanske. L som är light, så de är lite lättare än den vanliga 3,0. Och så den här tjusiga färgen förstås. Det kan bli en härlig dag det här. Ta en snabb titt på interiören också innan vi åker, tycker jag. Ja, väldigt snyggt på ett 70-talsvis. Okej, dags för en rapport första dagen med 3,0 CSL istället för M1. Framför oss där så ser ni två stycken I8 cabrioleter och så är det de två M1-erna som ligger före dem. Jag tycker vi hinner med ganska bra med den här fina CSL-en, men alltså här, att ratta den här traktorn, ingen ont om bilen, men ingen servostyrning och manuellt växlad gör att jag ska nog göra det istället för att filma. Vänta, ska vi se. Ja, men titta, det gick ju bra. Ja. Multitalang som man är, men inte helt vägsäker, så jag slutar med det här just för nu. Jag kommer tillbaka med lite fina bilder snart, hörrni. Vi ligger en liten bit bakom den här fantastiska vita M1 som vi körde igår. Och vi kör den här faktiskt nästan lika fantastiska gula CSL-en. Det är en underbar väg att köra på här uppe i de schweiziska alperna. Och faktum är att den här bilen har då inte mer än 210 hästar ungefär. Kanske någonting sånt. Den är röd. Nu körde jag lite tokigt här, får jag erkänna. Men det blir lite grusväg, förlåt om jag är ofokuserad när jag pratar, men den här bilen är vägarbete. Den här bilen är fantastisk att köra. Det är ju inte som M1, men fortfarande så är det kanske en av de mest användbara klassiker jag har suttit i. Sexan drar underbart på alla växlar och man behöver gasa ur. Och då när man varvar ur, då händer det grejer. Sen har ju själva. Sådär. Så nu ska vi fortsätta upp i Alperna. Vi kör 7 timmar idag på slingriga vägar i BMW-bilar. Inte det värsta man kan göra.